Olle och Lisa bor ihop. De är gifta och de har två barn, 7 och 9 år. En kväll kom Olle hem, trött efter en lång dag på jobbet. Så kommer han in i hallen och ser denna förbaskade röra av skor i hallen. Då är det inte lätt att vara glad. Olle blir sur, irriterad av denna enorma röra av skor i hallen. Han tar dagens tidning och går och sätter sig sur i ett hörn inne i vardagsrummet. Så kommer Lisa hem något senare. Också hon trött efter en lång dag på jobbet. Hon kommer in i hallen och ser exakt samma röra av skor i hallen. Och hon blir glad. Hon blir så lättad och befriad. Tacksam. Hon tänker, jag är så glad att våra barn har så många vänner och att de väljer att vara här hemma hos oss. Och att de inte är på massa skumma ställen där jag inte vet vad de kan råka ut för. Hon går lättad ut i köket och ställer sina kassar på köksbordet. Olle väljer olycka. Lisa väljer tacksamhet och glädje. Olle, han kommer in och bara ser en massa ogräs och problem. Och Lisa kommer in och hon ser bara blommor.